Var inte rädd. Jag är den första och den sista och den som lever. Jag var död och se, jag lever i evigheters evighet. Och jag har nycklarna till döden och dödsriket. När Johannes möter Jesus och får den här synen, då är han bokstavligt talat fängslad. Han är berövad alla sina ägodelar. Någon annan har nycklarna till hans liv. Och det Jesus säger till honom, det första han säger det är, jag har nycklarna till döden och dödsriket. Idag vill jag påminna dig om detta. Ibland tror vi att det är någon annan som har nycklarna till vårt liv, till våra omständigheter. Men den som har nycklarna till vårt liv, till döden och till dödsriket är ingen annan än Jesus själv. Så var inte rädd. Gud välsigna din dag.